Vi på Pelle Group är en av de ledande leverantörerna i Norden av inrednings- och förvaringsprodukter i hemmet. Vi utvecklar och tillverkar produkter utifrån en skandinavisk designtradition och är ett innovationsföretag med småländsk entreprenörsanda. Vi vill medverka till att skapa smarta och funktionella förvaringslösningar för hemmets alla rum. Nu söker vi dig som vill jobba som produktionskontroller och utmana oss när vi tar nästa kliv inom vårt finansområde. Hej, jag heter André Jonsson och jag är CFO för Pelle Group-koncernen. Jag undrar om du vill bli vår nya kollega. Hör av dig till oss.